det här är helt sinnessjukt att se så här många, ett hav av marknadsförare framför en. Det är helt otroligt. Och nu ska vi hålla energin på topp för att vi är på årets höjdpunkt. IAB Sveriges Programmatic Event! Ta en applåd till! Den här energinivån ska vi ha hela dagen, eller hur Emilia? Alltså det här är så häftigt. Jag är så glad att vara här, vad många människor det är. Emilia Nilsson heter jag, är till vardags vd på Precis Digital. Och bredvid mig har jag Henrik Smålag, bland annat country manager på Azerion. Man får ju ändå understryka bland annat, för det är mannen har många saker. Men det är i alla fall vi som ska härleda er idag genom dagens agenda. Precis, och det är så galet att det fortfarande är kö utanför. Det är över 550 personer här idag. Det är helt otroligt. Ja, det är en applåd till. Det är bara att köra hela tiden. Bring it. Om man frågar mina kollegor på Azerion så älskar jag applåder. Så det behöver ni inte tveka över. Och jag undrar egentligen bara, är det så många människor som fortfarande inte förstår sig på det programmatiska landskapet? Är det så, Emilia? Alltså, vi verkar ju så. Ja. Ah, nej, okej, jag ska inte roasta er. Det var inte det som vi var ute efter. Ni är såklart upptagna, superviktiga, smarta människor. Och vi förstår att ni månar om tid. Men ni är här för att bli inspirerade och träffa andra spännande människor. Och ni är på helt rätt plats. För det är det vi ska göra idag. Men det sagt, Henrik, ska vi dra igång med första talaren? Det är dags att kicka igång, och inte på vilket sätt som helst. Det är nämligen med nästa talare som hyr den här Space Arena. För den här mannen är gjord för att vara på scen. Det är mannen, det är myten, det är IAB-chefen Kenneth Danielsson. Välkommen upp på scen! Oj, vilken introduktion. Kan vi göra den igen, eller? Jag är otroligt glad att stå här. Precis som Henrik sa, det har varit ett stort intresse och vi vet att vi gör det här bra på dagen, men jag tror många av er är här också för att träffa era kollegor under minglet, under fikat och kanske till och med har några planer på kvällen. Jag heter i alla fall Kenneth Danielsson och är vd på IAB. För er som inte känner igen eller känner till vad vi gör så jobbar vi med att ena, utbilda och påverka branschen. Och det har vi gjort nu i över 10 år, vilket är väldigt kul. Vi har ungefär 300 medlemsföretag. Vi driver 14 olika arbetsgrupper som vi kallar för task forces. Vi lägger ungefär 4000 timmar, eller de lägger med oss 4000 timmar på att göra branschen bättre. Och det är viktigt att vi gör branschen bättre hela tiden. Vi utvecklas och vi tar vårt ansvar. Men ni vet ju det, för ni är ju redan här. Dagen kommer att presenteras av våran Task Force Programmatic. Så förutom att de har gjort en guide, de har gjort debattartiklar, de har gjort 2 uptalks, så har de också jobbat med den här dagen för att se till att vi pratar om det som vi tror är viktigt just nu. Vi ska gå igenom ett digert program. Det är många talare är med oss idag. Och det är också för att vi är en programmatic first-marknad. Det vill säga att mer än hälften av allt som köps digitalt köps via programmatic. Och 70% av de annonsörernas pengar ligger idag i digitala medier. Och det är ju jättespännande. Och det här pratade vi om förra året. Att vi ska inte be om ursäkt längre. Utan vad vi gör i den digitala världen är att vi måste ta ett större ansvar. Fortsätta att ta ett större ansvar kring vad vi håller på med. Kring annonsörernas pengar när det gäller effekten de får. Kring de regler och regleringar som finns. Kring miljön och kring konsumenten. För det är den som gör att vi kan jobba med den här branschen. Och jag vet inte, jag upplever ibland att kunskapen är låg. Inte bland er som är här. Men på andra tillfällen, andra event, så pratas det oftast om den programmatiska handelns utmaningar. Och jag tycker att det är där vi ska försöka hjälpas åt. Och ta vara på den utmaning vi har att öka förtroendet för den programmatiska handeln. För den kommer inte försvinna, utan den kommer att öka med CTV, med retail media, med digitala utomhus, med audio och så vidare. Så därför är det viktigt att vi gör det här tillsammans på ett så bra sätt som möjligt. Ett sånt här evenemang kan inte funka utan några extra sponsorer. Så i år har vi gjort en liten annan sponsorlösning än vad vi brukar göra. Vi har inte gömt några talare i keynotes, så jag hoppas inte ni ska bli irriterade över långa dragningar som är reklam. Istället har vi gjort tvärtom. Vi har gett dem 5 minuter. Så det kommer vara ett antal sponsorer som har 5 minuter i egen tid där vi inte har lagt oss i en minut vad de gör. Inte en sekund.
Men det är de som finansierar att vi kan vara här idag, att vi kan ha ett AV efteråt, att vi kan hyra den här lokalen, att vi kan ha fika och så vidare. Så, och jag tänker då så här, det är som en jävligt bra reklamspot på ett event. 5 minuter orkar vi fokusera, så ge dem gärna en applåd när de är uppe, ge dem lite uppmärksamhet. De ställer också ut där bakom, ge dem lite kärlek som de förtjänar. Så jag vill tacka alla sponsorer som är med oss idag, för det är oerhört viktigt. Jag vill också tacka Henrik och Emilia och mina kollegor, Micke, Molly, Sofia och Jakob som jobbar på IAB för att det här blir av.